Hallå? Hallå? Tommy, är du här? Ja, tjena Tommy. Är Tommy? Vilken jävla Tommy? Vad heter mor då? Är du mas? Varför det? Ja, det lär du väl komma ihåg. Vad fan är det mas, Tommy? Vi gick ju för fan på fordonsmekaniska med mig. Nu var ju för fan bäst i klassen du och jag var. Ja. Ja, jag var inte bäst kan man säga, men det... Jag är ju på genomresa uppe i Alfta idag. Tänkte jag skulle hälsa på dig. Det var ju länge sedan jag träffade dig. Ja, kika förbi det där. Slottar bäcken 2. Ja, jag vet. Det är en rött hus. Det är en blå 9000. Ja, du vill se vad fan jag sysslar med. Hörs, hej. Fan, jag har klart i för det kostar. Nej, men så nu så har jag tagit Tommy igen då. För att han ska laga min bil. Jag vet ju att det inte har gått så bra tidigare när jag har anlitat honom. Eller Jonas har anlitat honom. Men nu har Jonas bett mig att ge honom en andra chans. Och det är ju alla värda att få. Jonas säger det i alla fall, så ska vi se. Vad var det jag skulle hjälpa till med? Men släpp mig! Kan du sätta dig i bilen här? Ja. Nu har jag satt en liten grej över här som heter avdämpningsknapp. Så att inte, nu kommer motorn gå som ett små... Vad hade du lagt på sig? En ljuddämpning snarare. Så ska du få höra nu att det kommer inte höras ett skit. Du behöver inte vara rädd för bilen kommer gå så tyst nu så att ingen fattar att bilen är inuti igång. Ja, hör ni bilen? Jag är inte lagaren, den låter ju skitilla. Ja, det kanske den gör just nu, ja. Ja, men du sa att den skulle gå tyst. Det tar en liten stund fan och... Tommy, jag trodde du skulle fixa det här nu. Ljuddämpningsgrejen tar en tid för den att verka. Vi verks inte på en gång. Hade jag lite otur här, Emma? Otur? Ja, precis. Du har ganska mycket otur, va? Ja, det kan man ju tycka. Mm. Men, jag har inte tänkt på allt förresten. Den låter ju skithögt. Skithögt? Ja, den knackar lite grann. Vad nöjd du var istället för fan. Men det låter ju precis som ni gjorde förut. Ja. Tommy, jag trodde du skulle fixa det här nu. Lite grann får jag fixa den. Gå därifrån. Ja. Jag heter Emma. Hej, hej, vad bra. Ja, precis. Kunde du fälla trädet idag? Jo, men det är en stor gran, förstår du. Ja, den skymmer solen och sådär. Och sen så får vi inte in någon knall. Ja, vi ses så. Tack. Hej. Hej, hej. Hej. Jag letar efter Tommy. Tommy? Jaha, Stång Tommy. Ja, precis. Han. Ja, han är glömd. Tjena Tommy, fan är läget? Men vad? Är det mas Tommy? Hedemora! Jajamän. Bilverkstad! Det går bra för dig! Hedemora! Fordonstekniska! Är det Knut kvar? Ja, det tror jag. Hur fan vad han var tråkig på mig sådär. Nej, jag missade några klasser sådär för jag tappade bort mig. För du vet jag att jag gick runt i träskor. Jag var lika långhårig då och kanske inte har. Men jag hade träskor och ibland tappade bort en träskor och gick lite snett. Och skulle jag hitta inte tillbaka till klassrummet sådär. Jag kom inte riktigt överens med Knut, klassförare och standard. Sen var jag ju sämst på gympa. Skitsam. Vad är det för problem här då? Ja, det låter för jävligt. Det är kört, Tommy! Släpp motorn! Nej då, det går. Man det kommer explodera, Tommy! Prova nu. Ska jag gå? Nej! Vad fan har du gjort? Det jag fick lära mig i skolan och inte du gjorde. Vad i helvete gjorde du för någonting? Masarna, de kan visst allt om sådär.
en annan. Ja, men nu går han ju. Ja, lite grann ja. Jag tycker det är fortfarande lite väl högt här. Nej. Förbannat roligt att träffas Tommy. Ja. Jätteroligt! Ja. Vi hörs. Ja. Aj. Ja, hej Tommy. Har du lagat bilen? Vad? Nej, det var Tommy! Dra för fan inte in mig i det här! Ja, jag visste. Det var inga problem alls. Det är det du som har lagat den? Ja. Inte Tommy? Nej, han är helt orolig så där. Nej men gud vad skönt! Ja, jag skulle fälla något träd här. Vad sa du? Ska du fälla träd? Ja, en hel motorsågen. Jobbar i skogen, jag var ung, berättar om. Jag har aldrig hört talas om det, men det var roligt att höra. Är granen där borta? Där borta? Ja, det är ingen fara. Ja. Jag fixar det här, ja. Ja. Hej då. Tack så jättemycket för hjälpen. Ja, det var så lite sånt. Ja, men verkligen. Gud vad skönt nu. Om jag kunde åka på byn igen utan att... Det var skämmat, det var helt enkelt. Jävla fin julgran i alla fall. Men varför min bil eller? Ja, nu är det nog riktigt slut med den där bilen. Men du lagar bilen? Nej, det där skiter jag. Det där får Tommy ta hand om. Men gud, jag har inte ens betalat. Nej, du, jag bjuder på det där. Jag drar nu hem till Hedemora. Ja, hej. Vad håller du på? Du skulle ju fälla en gran! Åh, jävlar, jag slant lite grann så jag bara såg... Slant? Vad fan, granen är där borta! Vad fan säger du det? Du, nu känner jag mig jävligt dum! Kan jag få bjuda på en liten sak? Ja, men det får ju sitta. Vi är bara fem, vi spelar här ikväll. Hoppas att ni mår bra. Sätt nu fart på fötter, armar och ben. Så ska ni få se att timmen blir sen. Om ni sitter hemma och tycker allt är trist, gå då ut och dansa gammelans och kvist. För det är ju... Men hallå! Åh, fy fan vad gillar jag med. Du får faktiskt ta och fixa det här. Oh!